Andre man ut bland våra nya stjärnor är en kille som, ja, vars musikutövning möjligen kan tyckas något udda i ett sånt här sammanhang, men det tyckte inte vi. Han är trummis, Conny Bengtsson. Och när ni har hört honom lira trummor så kommer ni att förstå precis varför han kom med bland de nio som är med i, så att säga, den här finalomgången. Här är han, Conny Bengtsson. Tack så mycket, Conny. Tack så mycket. Varsågod och sitt ner. Ja du, det var inte dåligt.